Här var den här när vi var på tävling. Och så skulle vi göra en hoppdans med Linn, Ella och Lotta. Och så föll vi i misstag. Eller rättare sagt så drog Nella ner alla. Ja, just det. Det här var på mitt kalas. Då Hittevo var jättepopulärt. Och så hade vi gömde oss på alla ställen. Och sen så då det kom det där Wo, så då kom alla fram och gjorde Hittevo. Jag tittar på TikTok-videos, olika danser och andra saker. Det kommer liksom vad som helst på de här. Då man scrollar, så till exempel då någon kan rita någonting, någon kan dansa, någon kan göra gymnastik, någon gör något annat. Jag gillar det här då de dansar och då de gör liksom danserna så att inte bara så att man dansar den där dansen utan att man liksom har hela kroppen med i det, att man liksom så att man känner sig in i den där dansen på något sätt. Jag började dansa på det sättet att det var min kompis Line som hade skaffat då TikTok som på då tiden var Musical.ly. Men det här är det samma sak och det här, så då visade hon mig vad hon gjorde och jag tyckte det såg ganska roligt ut, så då sa jag om hon kan ladda ner det till mig, så då gjorde hon det. Och så började jag titta vad man kunde göra där. Det som är roligast är nog att man kan göra det var som helst, när som helst och hur som helst. Och liksom, det finns oändligt med danser nästan. Och man kan, det är många kompisar som kan det, så man kan dansa tillsammans. Och det går liksom att göra nästan vad man vill. Jag brukar dansa i vardagsrummet, mitt rum och på gården och vid matsalen. Så lite på olika ställen. Det svåraste är nog att få det se liksom snyggt ut. Att det inte blir liksom bara att man gör något, vad som helst med händerna och liksom försöker göra dans. Att man ska själv liksom med både ansikten och benen och hur man står och sånt här vara med. Om du vill börja med TikTok så då tycker jag att du ska kolla på någon som kan dansa jättebra. Och försök liksom göra den där dansen. Och sen då du kan den där dansen, så då kan du försöka göra den snyggare och snyggare och snyggare. Tills den blir bra. Oh, här var den här friidrottstävlingen då. Ella och jag var på. Så då fick vi tillsammans 2 guld, 1 silver och 2 brons. Så gjorde vi då en TikTok-dans. Oj, den här, ja. Jag låtsades kasta Nella i luften, men hon landade på soffan. Som tur. Men sen då hon skulle hoppa ner från soffan så steg hon på min fot. Och den var sjuk i kanske en vecka. Om man vill komma på en egen dans så då kan man måste kolla med musiken hur snabbt den går. Om den går snabbt så då tror jag att man... Det kan vara så att först går den snabbt, sen går den lite långsammare. Så då kan man först göra en snabb rörelse och sen så kan man göra en annan. Så där. Och sen så kanske jag vill göra en dans, så då kan jag göra en dans till exempel så här. Idag dansar jag med min kompis Line och vi har kommit på en dans tillsammans. Tror du att det kommer gå bra? Ja. Vi har ändå gjort det i skolan som ofta. Ja. Har du gjort den? Ja.
jag hittade inte någonstans.